Den är bra för Viking! Emma Berglund! Yes! Över 40 landskamper tog det. Att göra mål i den där gulblå tröjan. Honig, 16. Han var roligt. Han var riktigt roligt. Det är otroligt kul tycker jag att de får äta. Ja, men det är riktigt snyggt också. Det är riktigt bra, målvakten hänger inte med. Här har vi en som möter bollen perfekt.